Henrik körer Chopsit-Toma. Ola körer Chölli-Toma. Ja, vad säger du? Det var inte så märkvärdigt. Någon kan du... Jag tänkte beställa slaktbilen. Easy win. Ja. Easy win. Ja, vad med längd. Nej, det är fantastiskt bra. Hon är som sina siffror. Enorm teknik alltså. Inställning också. Ja. Hon är precis en kopia av Draco. Det är nästan som att man känner att man kör.